Absolut ingenting, ingenting, ja, ingenting alls. Jag tror han skrattar åt oss. Vet du om en sak? Du är mycket modig, lilla lampa. Tack så mycket. Om jag förstår rätt, tycker ni verkligen om den där ungen, eller hur, va? Ja, han var för herre i huset. Det låter jättefint. Och vilken dag som helst kanske han dyker upp igen, va? Visslande kommer han gående genom dörren och allt blir som vanligt. Gulligt så det förslår. Aha. Det är mycket möjligt. Nåja, vi försöker åtminstone vara optimistiska. Optimistiska? Byt propp innan snubben åker på kortslutning. Varför tar inte du och håller truten, va? Åh, du skrämmer mig, gubbe, va? Vad tänker du göra? Suga ihjäl mig? Huh? Vad är det mer allihopa? Ni uppträder som om ni vore nytillverkade. Få in det här i plåten nu. Vi är dumpade, övergivna. Men han älskade oss. Just det. Kom igen, han är en unge. Han har familj. De flyttar, han flyttar. Så är det funkar. Men kanske de... Han kommer inte tillbaka, punkt slut. Ja, så du har pratat med honom nyligen eller något. De kan dyka upp när som helst. Tror du verkligen det? Du håller tyst. Tillsammans har ni möjligen 5 watt i plåten. Förmodligen mindre. Det har gått år. Det är dags för skroten. Du kan göra som du vill. Vi kommer inte att ge upp hoppet. Det är mycket rörande, brödrost. Du får mig att hulka som en baby där som helst. Jag tror att du är avundsjuk. Åh, just det. Jag är avundsjuk på en drös dönis. Strunt. Bara för att du aldrig fick leka med henne i huset. Du suger musten ur alla. Så det är dags att börja med de där dumheterna igen. Tror ni inte jag vet vad som är frågan om i huset, va? Jag vet vad som händer i stugan. Det är en sammansvärjning. Och ni allihopa småvattare inblandade i den. Bara för att ni kan röra er hit och dit så tror ni att ni är bättre än jag. Så är det, så ni. Jag är inte någon invalid. Jag är tillverkad att sitta på väggen. Jag tycker om att sitta på den här idiotväggen. Jag kan inte hjälpa om ungen var för kort för att nå upp till min... Du menar inte! Jag lovar! I min funktion! Du får inte! Sluta! Sluta! Dra ur kontakten! Jesus! Stackars lövkonditioneringen. Jag trodde inte han skulle ta det så hårt. Nej, han var tänt han.